Nu ska vi lägga på Bahati med låten Beginning, officiell video. Nej, My Beginning, inte Beginning. My Beginning. Slut för ordet. Eller börja rätt. Oh, nice. Oh. Very nice in deluxe home decoration. Nu vet jag. Tappar jag tjejen, du håller. Nej, händer. Tänk inte stanken. Om du deltar honom på gitarren, då kan du hjälpa honom så här. Nej, men. Du blir perfekt. Nej. Jo. Kan jag lova det, det blir mest roligaste vi har gjort. Nej, händer. Du kommer aldrig hända. Jo. Nej, du har sagt flera gånger kallar det hände, så sen har du gjort mitt jobb. Nej, det här är... Well, very nice dancing. Only laughing our own jokes. Not because of this music video. Do-do-do. Man ska alltid vara stolt när man är tjej. Så vi sitter i arsch. Skinker. Ja, det där är parodiv som skrev. Det är mer än vad jag visste. Och så var det liksom bara kinky. Det var kinky. It's very catchy. Oh, wow. Så kan du bara märka slut. Nej, du. Fan, du är hela tiden på jobbet för att bara... Jag vill inte. Jo, du. Jag bara sitter på traktorn och bara skakar. Nej, och du skakar runt på texten. Det är ingen som ser. Jo, sätet. Han känner alltid sätet. Hans sätet känner alltid av din egen arsch. Hela tiden. Så att, och du tycker det är så skönt. Så att, ja, very nice vibe. We call it a romantic video in a way. And his voice is very unique and... beautiful voice. So overall, I think this home decoration and the dance choreography was very nice and beautiful overall. So nice job. Yeah, otroligt fin röst, dansen och kläderna. Och sen fina tapeterna och sen så riktigt häftigt ut. Och sen det blåa temat under sängen, och det passar ihop med stilen. Så att fin dans och väldigt, väldigt häftig musikvideo. Mörker ska göra det imorgon. Nej.